Gasa nu, gasa lite. Helvete. Den här jävla dåren. Kan man tro att han har haft körkort i några år? Nej. Herregud alltså. In i en ny bagge här. Vi har redan spelat 18 hål idag på Praia del Rey och ska nu direkt efter lite lunch gå ut och spela 18 hål till. Det blev en liten spontan runda här på en bana som heter Royal Obidos. Royal Obidos, precis. Det är tydligen designad av Seve Ballesteros och är tydligen hans, den sista banan han designade innan han gick bort. Ska tydligen vara en väldigt fin bana. Så det ser vi fram emot. Här har vi lite i bakgrunden. Ska vi inte berätta lite om våran masterplan här också? Från förmiddagen inför eftermiddagen. Exakt. Vi behöver inte berätta detaljerna om hur det gick. Men både jag och Oskar spelade riktigt dåligt på första rundan idag. Så de här grabbarna här framför skulle våga ta en utmaning här i bästboll och sämstboll. Exakt. De tror de har vunnit i princip. Exakt, så att nu ska vi spela hem all middagsdryck ikväll. Ja. Så det blir mycket exklusiva viner och champagne. Exakt, husets exklusiva vin. Så här ser det ut. Filma lite från banan sen. Ja, då har vi precis spelat hål 1 här. Vi var tvungna att köra lite snabbt där. Det var lite kö så att kunde inte filma där. Kommer vi till hål 2. Par 5. Ja, häftigt golfhål. Nerförs, jag vet inte hur mycket man ser det på kameran, men det är extremt långt ner. Allting, stort vattenhinder. Det här är tufft hål. Får se vad vi ska ha för gameplan här. Ett av de finare hålen här på den här resan. Så att cred till Obidos. Ja, häftig vy verkligen. Spela bara, sikta mot vassen och så fejlar den istället. Alltså inte den vassen, jag den vassen, lilla. Ja, jag har den lilla. Johan går över. Typ hål bara. Blev en birdie på det där fina hålet. Jäkligt svårt greenråd där, det såg man ju där uppifrån också. Vatten både bakom och runt green. Men jäkligt roligt hål. Ja, då kommer vi upp här på första par 3 då, hål 3. Här nere från gul tee som vi spelar så ser hålet ut så här. Jäkligt häftigt hål med en halv green eller vad vi ska kalla det. Men om man spelar hålet från vit eller svart tee så slår man ut där uppifrån, så då är hålet 200 meter och en fantastisk utsikt neråt mot det här greenområdet. Sjukt fint hål.
avslår den 50 grader. Ja. Ja. Peter gjorde precis ett riktigt bra utslag. Yes, känns bra. Härligt. Par 5. Royal Obidos. Par 5. Eriks tur. Jag tänkte vi ska hänga med Oscar på det här hålet. Kom den ner. Ja, jag hoppas man såg där bollen kom ut. Oskar låg lite skjut till här att spela fram sig. Men han har möjlighet att gå in på tredje då. Lite drygt 200 kvar. 186 på pinnen. Så en jävla medvind. 186 och medvind, ja. Alltså ni står rätt risky där alltså. Nej, jag ser den studsa bakom bunken. Den ligger typ 2 meter utanför green, vänstsidan där. Bra. Så chip i en putt. Ja, chip i en putt. Ja, då kommer vi upp här till Oscars fjärde slag. Exakt. Nu avgörs om jag ska kunna lösa ett par eller inte. Den här chippen måste sitta. Det som är tur är att jag ligger medhårs, men det är sjukt tjockt. Så att jag är lite orolig att jag kommer gå antingen för långt eller bara ingenting. Ja, den blev lite lång. Ja, men lite du fick lång. Ur den. Ja. Ja, skulle jag aldrig rulla. Det är som en parkett där. Kan vi säga. Ja, det rullar riktigt det här, fort. Det här kan vara de. Vi har spelat ganska mycket bra banor. Vi har spelat liksom Regnum i Turkiet, Karja i Turkiet som är Turkish Island Open bana. Vi har spelat Brohof, Ulna. Det här är de snabbaste grejerna jag någonsin varit på. Ja. Ja, det rullar riktigt snabbt det gör. Har man ner för spurt här då ligger man illa till. Så att det gäller att vara smart hur man attackerar flaggorna. Se om Oskar kan tvåputta för en bogey i alla fall. Ska vi se här. Peter, vad sköt du sa du? 145 ungefär på flaggan. Det här är hål 8. Ja, precis. Jättefint greenområde där nere. Den här britten var så glad på oss. Exakt, vi blev utskällda av en britt tidigare. Som om britter har golfet. Han sa några mindre välvalda ord. Ja, vi kör en liten... Vi kör en liten ace cam här då, för att se om någon kan göra en hio. För det händer ju ofta. Okej, Peter, hitta inre energi. Inre energi. Lite höger. Jag tappar. Rakt. Kort. I linjen men kort. Ja, bättre lycka nästa gång. Det var bra. Tack. Har du tur att jag skulle säga det i backen? Behöver Peter som pebal också? Vi gör så här. Den här banan är riktigt rolig skulle jag säga. Jag är fruktansvärt vacker. Alla banor här nere har varit extremt fina än så länge. Så att det är en fröjd för ögat och jag har haft
otroligt tur med vädret än så länge. När vi skulle ner hit så var jag ju beredd på stormvindar och köpte på mig flera lager och trodde vi skulle få vandra i regn och så. Men istället har vi ju fått en magisk sommarvärme. Hoppas att jag håller i sig hela veckan. Den här banan, Royalopelos, är väldigt rolig. Den är lite mer förlåtande än de banorna vi har spelat tidigare. Men med parkettgolvgreen. Precis. Det är snabbare greener än vad det är liksom på de tidigare... Här har vi geniet som... Gör det bara sämre, så är det. Gasa nu, gasa lite. Helvete. Den här jävla dåren. Kan man tro att han har haft körkort i några år? Nej. Herregud alltså. Ja, andra slaget här då. 95 meter på flaggan, medvind. Stor green. Här borde vi få upp den. Lite svårt att veta hur hårt man ska slå den här och med vinden, men vi har försökt med 54 grader. Nej, lite kort. Träffade inte den där helt hundra här. Jäkla trixigt tredje slag. Landade precis högst upp i backen och så rullar ner hit. Och flaggan står kort. Det här är ju riktigt jobbigt. Jag tror att jag ska försöka lägga den i vallen faktiskt. Hur den blev. Tuff parkour. Parputten är den första. Jag knappt petade på den och den föll ända ner till hål. Knappt, med knappt någon lutning, så att ja, det är snabbt. Här har vi avslutningen. Ni ser det, den här banan påminner väldigt mycket om Österlen GK i layouten skulle jag säga. Djupadal var det va? Ja, exakt. Djupadal på Österlen. Väldigt fin bana. Par 3-hålet. Här har vi då hål 14. En par 4. Här är vi tee-boxen. Flaggan där nere bakom vattnet. Så här får man spela fram sig lite. Jag vet inte om ni ser Eriks boll. Den landar lite höger där om bunkern till höger. Så här ser informationsskyltarna ut. Väldigt städad bana. Lite svårt med klubbvalet här, men det är fallet slut på en träfemma. Försöka lägga mig in framför vattnet. Så gott som möjligt. Ja, det kanske ser ut att vara ett trixigt slag här, andra slaget, och det är precis vad det är. Det är 125 meter på flaggan, motvind,
Och ja, det är en liten å som går mellan fairway över där också. Det är ja, lite trixigt. Det går upp en klubba på grund av vinden. Jättebra Johan. Vackert! Oh. Ja, så här ser det ut då fram och ner vid greenområdet. Och här ser man en liten överblick utöver banan också. På den här sidan av kullen så är det back nine. Ja, härliga miljöer. Vi spelar lite mot klockan här nu. Solen går ner lite tidigare här, så att vi hoppas att vi ska hinna klart. Den här rundan har gått rätt långsamt. Vi har vetat en hel del boll och tagit god tid på oss. Det har varit något problem, för vi är i princip ensamma på banan, så att vi har tagit oss tiden verkligen och njutit de här andra 18. Men nu börjar vi känna att det är dags att bli klara här, så vi kan åka hem och försöka lite middag. Så att vi ska försöka rappa på de sista hålen här. Då rullar vi upp hål 15 här då, sista par trean för idag. Så här ser egentligen alla par treor ut här på den här banan. Något inspel, antingen neråt eller uppåt så här från tee. Och så något inslag av vatten runt green. Otroligt underhållande. Och alltså, det här är kanongolfhål. Så här ska par treor se ut. Jättefina. Bra! Bra jobbat, Ballesteros! Hål 17. Par 4. Nu har vi verkligen solnedgången i ryggen här. Väldigt vackert. Andra låga jag gör det då. Peter är smart och spelar under vinden. Kom upp här, andra slaget för Oskar. På 17:e. Hur mycket har du kvar? 146. Ja, den är toppad, men den skuttar på den där. Så den stannar precis innan green där. En liten chip kvar. Ja, här har vi Erik. Eriks tredje slag. Blev lite kort, missade green. Så man kan chippa in den här. Oskar får upp den fint också. Är du nöjd Erik? Ja, helt okej. Det har godkänt. Ja, bra. Godkänt. Usch, jävla myggor. Okej, välkommen till hål 18 då. Obiros. Avslutar med en par femma upp mot klubbhuset. Väldigt vackert hål. Har sagt ordet vackert många gånger idag, men det kan ju vara lite fantastiskt. Det är fantastiskt! Eller magiskt. Fast inget är lika fantastiskt som Rya GK, eller hur? Där spikade fantastiskt mätan. Tacka bunken va? Ja, innan. Den ställs upp innan kåpan. Det var nog lite kortare än vad Johan hade tänkt sig. Men... ja, verkligen. Det håller jag med om. Jag hade kunnat göra mycket bättre. Men ja, det är nog en wedge i alla fall. Kvar. Förhoppningsvis sista järnslaget idag. 135 meter på flaggan, motvind. Vi ser att green ligger där på en liten halvö
bakom, eller halvö eller halvö, eller vad man ska kalla det. Oj, där står jag väldigt mycket höger. Ja, det var en väldigt bra längd på den, men väldigt knep. Det är en lång putt därifrån. Ja, då har vi hållat ut här. Jag vet inte, jag avslutar med en bogey. Lite tråkigt. Men ja, kul hål. Kul bana. Vi verkligen stänger bygget här idag. Sista av för dagen. Börjar bli lite kyligt. Det ska bli gött att glida hem tillbaks till hotellet och käka lite. Ta en dusch och sådär. Ladda om för imorgon. Ska vi köra scramble på Pride Array. Ses vi där. Tack för att ni har kikat, så ses vi nästa. Tja!